Segevåg, en underbar stadsdel i nordöstra Malmö. I den norra delen av Lundavägen finns flerfamiljshus byggda kring 1960 som en komplettering av det ökande behovet av bostäder i Östra Hamnen. Områdets karaktär är speciell, framförallt med den långa längan som i folkmun kallas för Kinamuren samt de höga lamellhusens förskjutna placering. Mycket har hänt på Segevåg och framförallt på Segevångsskolan, bland annat det här. Hade ni också såna gummibollar, alltså såna mer hårda, när ni spelar spökboll? Du menar såna röda, som skumgummi? Nej, inte de som var skumgummi, utan de som var alltså riktig gummi liksom. Ja. Vi hade en tjej i klassen som fick en sån, alltså folk kastade henne i ansiktet varje gång. Det var någon gång som det såg ut som ett HS i PUBG i slow motion när hon fick bollen i huvudet alltså. Glasögonen flög åt alla håll och kanter och håret bara flaxa. Så sa hon att håret flaxa. Och sen så sa hon det att vi fick inte lov att spela med de bollarna längre, för hon hade gått och blivit allergisk mot just den gummin. Så hon fick såna utslag i ansiktet. Så vi fick ja, klart som fan hon fick det när ni kastade så hårt. Vi hade en lärare som fick ett päron i ögat. I ögat? Ja, det var det fuktkrig på syslöjden. Kastade hon googly eyes and death. Hon blev sjukskriven i typ en månad eller någonting. Kastade ni ett päron i ögat på en lärare? Nej, men det var inte vi. Det var två år över oss. Carl, kommer du ihåg Oliver som sprang i rampen? För han hade ingen skateboard. Han sprang i rampen istället, sen sprang han för snabbt så han trillade över på copingen och rätt ner på huvudet bakom på andra sidan. Så han fick springa med en sån nackkrag i två veckor. Han sprang i rampen, så jävla fattig man smakade under skateboard. Han gjorde säkert ljud så. Stod han och hade hangtime där uppe på ställningen. Det var en kille i mellanstadiet Kung. Som sprang ut i skogen eller på någon jävla utedag. Så lyckas han springa rakt på ett jordgetingbo. Så blir han stucken i huvudet. I ansiktet. Han såg så jävla rolig ut. Huvudet svullar ju upp till dubbel storlek. Riktigt vattenskalle. Kunde liksom inte se någonting den första dagen. Så stucken i pannan och ögonen bara. Jag tog skitlångt i den där svullan i knäer också. Så skitrolig ut. Hade ni på er skolgård så sådana. Det var som kardborrar, sådana runda bollar som växte i typ ogräs eller något. Kunde man ta dem på sen? Ja, sådana som fastnade i brallorna och kläderna på en. Mm. Sådana smällar. Det var någon som kastade det håret på hon som var allergisk mot gummi. Så hon hade ju det i där i alltså, flera veckor, för hon fick inte ut när hon kammas. Men så hade vi krig då. Vi var bara två stycken klasser. På hela skolan liksom när det kom till olika årskullarna. Så det var R och S som var i evig rivalitet mot varandra. Så var det en gång som vi hade mest krig med dem. Mm. De bollarna mot oss kastade på varandra liksom ute på ängen. Mm. Sen så var det någon som sen så tog till det tunga artilleriet, tog på sig ett par, för han hade handskar kvar sen vintern. Så han började plocka brännässlor och kasta på folk istället. Sen fångade han en kille som gick då i klassen, parallellklassen, och mula honom med brännässlor. What the fuck? Som han såg ut sen. Alltså så jävla mycket Malmö. Ni kan berätta så kommer jag aldrig kunna toppa de här Malmö-historierna. Nej, eller hur? Folk helt utan spärra. Folk vi i Sjöbo och Vebröd har inte en jävla chans mot Malmö-historierna. Kan var inte ni eller en klass över er som hade en kille som kastade en sten i nacken på Fredrik när det var snöbollskrig? Stenade sig uppe på ett sånt litet skjul som såg ut som det där. Och så bara sydde han iväg en stor jävla sten i huvudet på en kille. På tal om stenar, en gång på Segevåg så var där en kullersten som hade lossnat, för de sitter fast rätt hårt i marken annars ju. Så det är klart att ni lyckas få loss sådana stenar, det vet ni hur man gör. Det var det då parallellklassen stod och kastade mot ett träd. Oh, till vänster om! Trädet där, stenen till höger. Då såg jag helt fel. Oh. Okej, återgå till historien. Jag såg fel. Ja, så var det ett gäng killar som stod och kastade. Så precis som jag hade kulstötning med den kullerstenen. Modell större.
mot ett träd bara för att se, se hur mycket skada vi kan göra på trädet. Men sen så där Nisse som gick i min klass, han blev jagad av en annan kille. Och så att han sprang förbi det trädet precis när någon kastade, så han fick stenen rätt i huvudet. Men som tur var så touchade den bara. Ja, fortsätt. Den touchade bara skalpen på honom. Så han fick bara ett mini-hack i huvudet. Vem kastade en jävla kullersten efter någon? Ja, men de kastade inte den efter honom. De kastade den in i trädet, så skulle han tvunget springa förbi där. Nej, ja, okej. Okay. Så han var omedveten om att de skulle kasta just var det där. Han som inte hann in till omslagsfotot på skolkatalogen? Exakt. Där springer Nisse. Sen var det ju någon gång som vi hade ett toalettborstkrig också. Så var det en kille som... Det är riktig panik i de lägena ju. Ja, så var det en kille som låste in sig på toaletten med en borste. Så doppade han den i den jävla behållaren med sånt brunt vatten. Ja. Och sen så stod det folk på kom ut. Och så sa han då, han vägrar. Men sen så la alla ner sina vapen. Så han öppnade dörren lite. Och sen så kör han ut toalettborsten mellan den springen. Och alla de borsten, de bara lackerade alla som stod där. Så någon blev så jävla förbannad som tog honom och mulade honom med sin jävla toalettborst. Carl, var det inte ni som smällde en lärares brevlåda till 5 gånger? Nej. Jävlar vad fyllig. Jävlar snabbt han sa nej. Vi kallar en lärare för PTH eller PTV beroende på dag. Han har så tajta byxor, så antingen var det pitten till höger eller pitten till vänster. En gång innan vi skulle gå in på spanska så satt jag och gunga på gungor tillsammans med Nisse och en annan kille. Så ja, men det är Nisse ni känner. Ja. Nisse ni känner igen sen tidigare. Satt vi och gunga där liksom, eller bara satt med släpa fötterna i marken och vänta på att man skulle gå in. Så kom där någon kille med ett hopprep. Så sa han, hade ni velat ha en tävling? Så bara, vad menar du med tävling? Så sa han, jag knyter fast hopprepet mellan gungorna. Och sen så ska vi se vem som kan stanna kvar. Så de skulle liksom gunga så högt som möjligt. Och sen så till slut så trillar en av dem av eftersom att de kom i osynk. så jag bara så nej fan, jag tror jag vet vad som kommer hända här, jag skiter i den leken. Men. Så Nisse han ställdes då mot en annan och de började gunga och till slut så blev det bara så att de hamnade lite i osynk och den andra killen kunde bara ge gungan ett sånt litet knyck med röven så att den bara försvann under röven för Nisse så han trillade liksom 2 meter upp i luften. Rätt ner på röven och tappade andan liksom. Sen insåg alla, fan det här var en riktigt bra lek. Det här måste vi spela efter spansklektionen har slutat. Så då stod ju folk på kö för att tävla mot varandra. Och vem som kunde slå ut vem och så vidare. Och oftast de som var lite tyngre, de hade ju den fördelen att de kunde få upp lite högre hastighet. Ja. Var det dagen då, eller veckan då hopprep förbjöds? Ja, det var det faktiskt. Eller i alla fall den leken bandlös på typ 4 eller 5 dagar. Sen så då dagen efter så kom folk på att fan, det här kan man ju tävla i. Så tog på kullen här. Vi började teama upp oss. Så att man hade en som gunga och en som knuffa på. Så då kunde det vara en lite storväxt kille och en som var lite längre. Som då teamade upp så att man skulle sätta fart. Och det var ju samma resultat där. Att folk trillade i backen och tappade andan och så vidare. Sen så dagen efter så kom folk på den briljanta idén att vi kan ha en lek i leken också. Vi kan ju se vem som kan stå mellan hopprepet och hoppa så många gånger som möjligt. Och sen så tar vi räknar vi där liksom. Så vi har 2 stycken som kan vinna och förlora. Och då börjar folk hoppa där emellan också. Och springa mellan liksom så längst med och ha sig.
som idioter liksom. Ja. Och sen då sista dagen så fortsatte då leken där. Folk stod och hoppade mellan. Så var det en kille som råkade snubbla på repet. Så alla sa, ligg still. Så att han skulle få det över sig liksom. Fastna. Men han hörde inte riktigt vad vi sa. Så han sa, vad sa ni? Så han sträckte upp och så kommer repet under halsen. Och lyfter upp honom. Ja, han gjorde sån ryggböj. Det vet man inte i ryggen. Alltså han bara, ja, exakt. På magen. Så från liggande position så stod han upp på 0,3 sekunder. Var det då ni hade börjat köra med taggtråd också istället för hopprep? Jag spelar helt seriöst hellre Miramar än Rangel. Va? Extra, extra! Carl Krook spelar hellre Miramar eller Rangel. Men alltså, Rangel är ju ingen färdig bana. Det märker man ju på långa håll. Det är dåligt med loot. Och dåligt med loot! Områdena är jättekassa med skydd. Lägg ut det. Ja, kommer den feedbacken på Discord-sättning, jävla bölröv? Oh! Hjälp, BB! Är det rätt BB? Läs som jävla BB-hona är över. 70 grader tror jag. Vem har klarat sig NoFap November än så länge, undrar Felix. Ja. Jo. Jag tänkte försöka mig på det, men det spillde över från sista oktober där vid midnatt. Varför tänkte du? Får man inte ha sex då heller? Nej. Ah. Du vet, om man inte har något sånt så blir man får 200 IQ minst. Man kan cykla utan en cykel. Och kan tvätta när du vill. Så jävla ovärd challenge. Så riktigt fattigt. Åh, ikväll ska jag äta lite vilt och lite sån saltad sötpotatis. Lite bea på det. Lite tomater. Saltad sötpotatis, varför äter de inte vanlig naturell istället? Nej, men liksom vanlig naturell vit gul potatis. Vad snackar du om? Ja, han tar en sötpotatis. Saltar den så att den blir naturell. Det är väl bättre att bara koka vanlig potatis. Vem är det? Tim, han skulle äta saltad sötpotatis. I helvete. Ett squad gillar. Köp vanlig potatis. Ja, naturell potatis. Naturell. Så jävla svårt är det inte liksom. Det är till och med dyrare med sötpotatis om det saltar.